välkommen till en tvåa daily. Ta-da! Nu är det ju andra gången vi sitter och kör det här. Vi gjorde ett litet introavsnitt igår som vi inte har tittat eller lyssnat på själva. Så vi hoppas att det håller att släppa. Annars så blir det de här dagssammanfattningarna över våran upplevelse här i Campbelltown. Ja, det blir vår grej. Ja. Med denna liksom banbrytande kuvert. Ja, alltså vi sa det, vi skriver ju svensk whiskyhistoria. Inte fast vi liksom vill överdriva. Men vikten av det vi gör. Ja, det här är precis. Det här är never before seen. Det här är ständiga. Vi har varit så kända för det här beefet mellan Whisky Weekly och N3 Whisky. Ja, men verkligen. Det har varit med krig liksom i flera år. Men nu, jag vill försöka begrava yxan. Det här är som liksom, jag vet inte, West Coast, High Coast, jag ska säga West Coast, East Coast i rap sammanhang. Ja, alltså. verkligen. Och nu bara, jag ska inte hålla på. Hej! Hej alla ni där ute som tittar och lyssnar. Det är ju såklart Springbank Whisky School 2023, och vi har ju förstått nu att de har lite sådana här importörveckor innan skolan drar igång för, alltså, privatpersoner som är antagna, och vi är här på en sån importörvecka. Vi visste ju inte om det var bara symposion eller om det var flera andra då som hade det, men de verkar ju ha lite så här företagsimportörsveckor. Det var så alltså? På en sån är vi här, så alla frågar ju oss som vi träffar så här. So all working as importers? Ja, just det. Nej, inte riktigt. Och heller ingen annan av de sex elever som vi är inte heller arbetar för. Precis. Importören på det sättet. Så att, men de är lika glada att ha oss här ändå. När de får reda på att vi bara nördar. Ja. Exakt. Ja, så är det ju. Det började ju väldigt stabilt i morse, måste jag säga. Men det var liksom ingen sån här lite, här är schemat och vi kommer prata om det här. Utan det var liksom rätt in i praktiken bara. Ja, du har lite marschera efter nu liksom. Så ställ dig här mot väggen, jag ska ta en bild. Ja, bra, tack. Och nu tar vi en snabb tur genom destilleriet. Och han var med hela destilleriet på under 10 minuter. Ja, lätt under 10. Ja. Det var en ren genomblåsning. Ja, och det var alla delar, alla moment i produktionen. Här är golven, och här är det här, och här är pannorna, och här kokar vi sprit, och här är vi jäskaren, och här är mäsktunnan. Okej, nu kan ni gå och skyffla korn. Det var verkligen så. Alltså bara, the boys in here will take care of you. Have fun. Exakt. Okej. Och vi började ju allihopa, alla sex idag. Mm. Som du sa, med att skyffla korn egentligen. Precis, det var väl stöpt korn som skulle ut på mältningsgolvet. Ja. Och det var ju, de hade ju börjat de här två lirarna. Daniel hette den ena. Och G. Inte Garfield och inte Gandrew heller. Och inte Gandalf. Men det är G-namn. Inte Gabriel. Ja, men vi ska suga på karamellen. Ja, men det är ett berg av stöpt korn. Oh. Så var det bara skyffla från det där berget ner i skottkärra. Oh. Gå med skottkärra bort. Tömma ut över golvet. Verkligen. Fylla skottkärran. Vi hade ju hjälp av de som jobbar på Springbank att faktiskt jämna ut lagret på golvet. Ja. För det ska vara en speciell höjd för att hålla bra temperatur då, för att det ska mältas i rätt takt eller gro i rätt takt. Sådär då. Men man fattar vilket hantverk det är när man såg våra taffliga uthällningar av korn. Och sen tar de bara baksidan av någon kratta. Oh. Och bara, och så var det perfekt. Och så var det platt. Okay. Det var ju fascinerande. Och jag kommer ihåg, det var alltså över 10 ton, 13 ton kanske totalt på golvet. Och vi sex skifflar väl ut kanske max hälften av det, lite mindre tror jag. Men det kändes tungt. Ju liksom. Fruktansvärt tungt arbete alltså. Och vi var som sagt sex pers, de var väl 2-4 sa de, och hade man otur om man börjar sitt skift på måndag, då kan man få stå och skiffla i, var det 3 veckor i sträck? Ja, det var någonting sånt, ja. Det enda du hade man, då, ja. I 3 veckor. Du får en spade när du kommer på morgonen och du har en spade i handen tills du går hem. Ja, verkligen. Ja, nej, men det var ju häftigt att få se dem. Alltså, jag har ju varit här en gång tidigare och sett mältningsgolven bara jättesnabbt så. Men det var ju häftigt att få den här känslan för. Här är vi ett mältningsgolv. Här lägger vi ut kornen som ska sen börja gro. Och sen kan man gå en våning upp då. Och då var det ju 4 dagar. Det hade ju legat och grott där då. Ja. Med groningsprocess i 4 dagar. Och bara
att så här, gå på det här kornet. Ja, annorlunda det var. Helt annorlunda, exakt. Det var så, och det är en annan doft. Ja. Och en annan, nej, det var väldigt så här, man kommer nära. Ja, men för där nere liksom att man slirar runt och det bara sköts undan och det var liksom ostabilt att gå på nästan. Och där uppe satt ihop mer som en lite täcke. Väldigt speciellt. Och så här, dofterna var ju väldigt annorlunda så att... Väldigt kul att direkt kunna se att liksom det här är mältningsprocessen verkligen ut, alltså bokstavligt talat, se på kornen att ja, men det här det lilla vita som du vet vad det heter som kommer chit. När det precis har börjat bara bli en liten vit prick, då är det chit. Och sen är det rootlets då, när de har de här 4 dagar gamla, de hade ju rottrådar som hade dragit iväg liksom. Och det är innan grodden kommer ut, men för att det är aktivt tillräckligt för att liksom skjuta ut dem. Ja, men det var ju bara, ja, och man är ju väldigt entusiastisk och i gasen liksom, man som bara det här, man säger oh, wow, man får små tröjor, Springbank Whiskey School, vad roligt. Man känner sig ju som ett, jag vet inte, som ett litet barn i en godisaffär liksom. Och där började egentligen dagen vid frukostbordet, att liksom tröjorna låg i samma färg och färgkoordinering för alla tror jag, med orange t-shirt längst upp. Och det är 5 t-shirts och 5 olika färger. Och jag och en till tog inte den översta t-shirten. Nej, ni var, försökte vara originella. Vi andra körde orange liksom. Det var dagens färg. Ja, vi var så här mothår, så det var en liten kontrovers. men. Nej, men riktigt skoj. Som sagt, att se det på plats. Va, det blir ju, dels fick jag en helt annan respekt för arbetet som krävs. Ja. Alltså att göra det här dag ut och dag in. Och sen så också ta hand om det som gjorde sen på eftermiddagen. Det kommer vi prata lite mer om snart. Men liksom hur arbetsintensivt det är att göra på det gammaldags sättet. För skulle jag idag tänka att jag vill ha golvmältning, då skulle jag inte ha de här hundratals stolparna i vägen, utan det skulle vara ett rent golv och typ en maskin som hade kunnat gå och sprida ut det och vända det, men liksom med någon sorts random faktor i maskinen så gör att man får lite av den processen. Men jag skulle aldrig för mitt liv tänker mig att nej, men nu ska jag slita ut lite folk här på mältningsgolvet. Ja, visst. Och bara så här, här har vi stöpkaren. De har ingen öppning. Nej. Okej, men ni tycker inte att ni bara ska så här, kunna dra någon liten grej åt sidan här så att allt det stöpta kornet bara ramlar ut på golvet? Nej. För stöpkaren kan det vara 1,10, 1,20 högt liksom väggen som ska skotta över blött korn ut på golvet. Det är ju på onsdag, då ska vi göra det. Åh, herregud. Nej, men det var spännande. Och sen fick vi en liten walkabout på stan också. Den var kul på flera nivåer. För att vi gjorde exakt samma tur igår. Med undantag för att vi var in på Cadenheads idag. Vilket vi inte var igår för det var stängt. Men vi tittade ju på exakt samma destillerier på exakt samma gångrutt med dig och Ingela som guide liksom. Ja, just det. Här är Ben Moore. Ja. Jo, men det var roligt. Men det, jag vet inte vad du tyckte, men det jag tyckte var nästan roligast med turen idag var ju Finlay då, som han hette. Han känner ju hela stan. Ja. Så han liksom hälsar på alla. Och det är så speciell typ av trevligt, ungefär som på svenska skulle det motsvara att man säger men tjena, hur är läget? Och den andra hinner svara ungefär, jo då, för fan. Och då har man redan gått förbi varandra. Ja, och så hur är det med dig? Och då är man liksom 5 meter ifrån varandra när man svarar. Och så är det, all right, yeah, all right. Det är liksom hela, woof, ja. I korsagonen så. Men det var väldigt mysigt att liksom hälsa på honom. Mysig farbror får man nästan säga intrycket. Verkligen. Och han sjöng för oss. Han sjöng Campbelltown Loch, I Wish You Were Whiskey. Den gamla fina sången, ja. Den hade jag inte hört för. Jag vet inte hur jag missade den, men den var ju väldigt trevlig. Nej, han sjöng fint också. Ja, verkligen. Det var läckert. Ja, men en sak som slog en både igår när vi gick den privat och idag med han är ju faktiskt hur vansinnigt många destillerier det har funnits och hur de låg i princip vägg i vägg. Alltså hela det som idag är Campbelltown och den centrala delarna, det var ju destillerier och tillhörande lagerhus och lokaler liksom. Ja, det är helt galet. Man tittar på så här gamla kartor, så är det sen destilleri och så är det något litet hus och sen är det destilleri och sen är det lagerhus. Ja. Och sen är det något litet hus och sen är det destilleri. Alltså det är ju bara, var ju totalt smockat. Ja. Nej, men alltså, det är också en sån sak som jag säger, att man får mer förståelse när man är på plats och gör skotta ut kornet.
Samma sak med det, va? Liksom, whiskey capital of the world, det har man ju läst och hört många gånger att Campbelltown var under sin storhetstid på 1800-talet som kulminerade någonstans andra halvan 1800. Men idag, ja, men det var två destillerier som blev tre för att försvara titeln för att få vara en region. Men när man får liksom verkligen rundturen att ja, men det var, alltså, hela stan var ju bara whisky. Alltså, ja, det är helt galet. Då om förstår man att en stad kan vara en region. Ja, ja, verkligen. Det är ju inget konstigt att det var en hel region, nej, bara Campbelltown. Och man säger, ja, och här är några gamla väggar kvar. Mm. Här låg det destilleriet. Och på ganska många av de där destillerierna så finns det ju ingenting kvar. Nej, man har utan det är bara så här, man, ja, här låg det eller det destilleriet. Så här. Och ja, då har vi ju ändå kollat, vi har gått samma väg med båda, men vi har inte heller tittat på Meadowburn och Burnside. Och så här, nu visar jag inte på men lite grann andra änden av Campbelltown. Men ja, nej, det var häftigt. Ja, verkligen. Det var kul med hela, och sen så få gå in på, som jag har lärt mig att de säger, skottarna här, eller de säger Cardenheads. Ja, precis. Cardenheads. Det känns så konstigt. Vilket så låter lite som The Queen's English. Ja, did you go into Cardenheads? Alltså det är jätte... Men ja, det var ju en trevlig butik. Oh, vilket fynd vi gjorde. Ja, de andra köpte inte den. Nej, jag förstår inte varför de inte köpte den. Vet de något som vi inte vet nu? Är det en hemlis kanske? Att de andra fyra som går Springbank Whiskey School, de begriper inte det. De fattar vi inte. Vi säger inget där. Vi köpte båda två faktiskt, så köpte vi en 30-årig blended whiskey för typ 75 pund. Ja, alltså under 1000 kronor. På fatstyrka, alltså 48, någonting. Ja. Det lär jag vara fatstyrka. Måste det vara 30-plus-årig. Och bara från Cardenheads egna lagerhus också. Mm. Det inhandlade vi då. Mycket nöjd är jag med det köpet, kan jag säga. Men otroligt nöjd. Vi trodde vi hade en sån flaska här i huset där vi bor, för vi har fått vår bjudwhiskys, eller man ska säga. Jag tänkte, men gud vad fantastiskt att vi inte såg att det var en 30-årig whisky vi hade här. Det var ju inte det. Nej, det var bara en annan version av samma blend som inte var 30-årig. En nas. Nej, men så var det. Och alltså, överlag, alla som jobbar här på destilleriet, de är väldigt glada så där, att svara på frågor. Alltså var man den frågan så där, men jag vet inte, men fråga han eller hon så vet de. Och inga hemligheter alls har de för oss som är här och går skolan liksom. Och till och med så att om man inte har frågat något. Så vi hade ju då, vi delade ju upp oss då, så det var ju, blev som tre olika lag, eller vad man ska säga. Ja, efter du och lunch jag, och... Efter lunch, ja, precis. Och vi, egentligen skulle inte du och jag ha gått ihop, men då tyckte vi att det blev konstigt för de här avsnitten. Jaha, berätta vad du har gjort. Så gick ju vi ihop då. Men de här, till och med i de här lägena när vi stod där vid brasan vid kölnan. Mm. Och på brassa long row då. När det liksom blev tyst ett tag. Ja. Då var de ändå så här, har ni några frågor? Ja. Ska jag visa något mer av destilleriet? Ja, så de blev väldigt så här liksom... Mån om att vi ska tycka att det är kul att vara här och liksom få verkligen lära oss. Ja, och så stod och började snacka med varandra, de här destilleriarbetarna, och började prata väldigt mycket golf. Alltså gud vad golfsnack. Och alltså i termer som man är helt vilse i. Jag kan ingenting. Jag säger långgolf. Mattias i podden, han brukar prata om, han brukar kalla golf för långgolf. Ja. Det är väldigt roligt. Men du också säger, när de har pratat om golf ett tag, då är det som att de kom på sig själv. Ja. Och så vände de till oss och bara, spelar ni golf? Ja. För att de måste så här, just det. Ja, vi är här också. Men nej, men det var ju med eftermiddagen där. Körde vi ju vid kölnan och brasa. Och sen mer mältning på mältningsgolven. Ja. Ja, men faktiskt. Alltså, vi fick ju då prova på att både vända kornet, och det har de faktiskt mekaniserat med en handdragen maskin. Så man kan vända på kornet istället för att typ med grepar vända hela allt. Eller istället för de där skyfflarna, istället för att få, vad heter det, monkey shoulder. Ja. Så hade de någon maskin som man drog där över. Ungefär som en så här handdragen gräsklippare, tänkte jag på. Baklänges snurra liksom. Precis, en sån där som man förut, man drog fram och så rörde den sig. Men, och det låter ju kanske inte så spännande när man hör det. Så, vi fick vända kon. Men även där är samma sak. Alltså, du går och så har du en liten apparat som håller på och vänder runt konet, och så börjar hela rummet lukta annorlunda. Mm, verkligen. Så den väldigt så här
Ja, men nu har vi vänt, därför att det är ju för att det inte ska utvecklas ojämnt då. Att det blir längst ner blir det jättemycket värmeutveckling. Så du måste vända runt så rottrådarna inte trasslar i sig varandra och sådär. Man, även om man kan hela teorin kring varför. Så är det här bara den här doftgrejen bara. Ja. Nu är det något helt annat som händer här i rummet. Ja, men det skapar en levande bild liksom av hela alltet. Och för mig är det, jag som inte ens på en tiondel av din liksom teoretiska grund som du ändå står på, för du är väldigt, väldigt påläst. Och jag också, ja, men liksom man mältar kornet på golvet sådär och kastar runt det lite. Va? Men liksom att vara med och göra den här biten återigen, det är otroligt hur varje liten bit under dagen har lett mig till liksom en mycket större total förståelse för vad golvmältning är och torka och röka sin egen malt också sen. Mm. Och de också, när vi var där inne, och det är så ganska kallt i Campbelltown just nu. Jag kan tänka mig att det är 5-6 grader kanske, plus då. Och så pratar de om att säga ja, och så, men sen på sommaren då, eller på våren. Så här, våren är nog nästan bäst, och hösten. Våren och hösten är bäst med den här mältningen. På sommaren blir det jättevarmt här då, och då blir alla tider liksom. Det här med hur ofta man ska vända kornet och om man ska göra en si eller en sån typ av vändning och så här. Då bara, nej, men allt sånt går mycket fortare på sommaren. Mm. Och då har de fläktar igång för att liksom bara få in någon som helst luft. Och, så det är en sån levande process. Ja, men verkligen. Där det är så här mycket... Ja, men han förklarar ju då lite... David hette väl han, va? Precis som jag. Vi var ju två olika sen på eftermiddagen där. Ja, det var väl David och Grant, ja. Och David precis. Var han veteranen. Ja, men precis. Han var lite så här... Ja, men man vet, man lär sig liksom. Ja. När det är dags att göra. Men på sommaren då var det i princip... Om du har gjort en sån där vändning, då ska du göra den här andra typen. Grubb eller vad den hette. Mm. Som vi fick göra senare. Det ska man göra nästan på en gång då. Ja. Då jobbar man liksom... oavbrutet. Ja, precis. Och det blir liksom 28-30 grader där inne. Ja, det är otroligt. Men också alltså, jättekul att få slänga lite torv och känna på hur sjukt lätt den är när man slänger in den i pannan kontra den här blöta geggan som man eldar för att få röka så PPM med. Fenolerna ska sätta sig och utvecklas i malten. Och bara stå vid den där jäkla ugnen. Sjukt varmt. Ja. Man kan också skada sig, det kanske inte syns. Nej, men jag brände av håret på handen som var närmast liksom, ugnen när jag kastade in. Jag köttade in tummen i den där. Slog i taket. Grunt. Men även där så här, den här finjusteringarna, att de tittar på den där brasan och bara, nu ska det vara lite mer torv. Fast bara längst in till höger där. Ja. Man kan kasta in lite torv där. Precis. Det ser lite tunt ut där inne. Lägg lite bakkanten på höger sida. Ja, och så en skopa fram bara. Och sen så är det bra. Och så springer de bort till någon gammal mätare som alltså, ser ut som att från 1700 kallt. Ja, men så, eller så tänkte man så här, typ så här jordbävningssensor, va? Ja, eller en liten sån plotter ser ut att vara. Och men riktigt skärmiga saker, va? Men det står de och... torka long row i 48 timmars torvbrasa. Mm. Vilket är liksom helt vansinnigt. De står alltså tre skift 48 timmar och elda torv för att göra en batch long row. Och då var de ändå jättetydliga med att så här, men det är bara typ de första 12 timmarna som vi kör med någon vidare rök. Ja. Resten är bara för värmen. Ja, men precis. Och vi var så här, men då kan ni bara dra på den här oljebrännaren som när ni gör orök är, nej, men det kan vi inte göra. Nej, så har vi inte gjort. Det är väldigt mycket så här, nej. Det kan ju ge en liten extra touch när vi eldar det här i liksom 36 timmar. Vi tror inte det, nej. Men det kan. Och det så kan har vi alltid gjort. Exakt. Det är väldigt lustigt på så sätt. Men det är väldigt det här häftigt när man ser också så här stoltheten de har i produkten. Mm. Om man liksom pratar om så här, ja, men det här, då blir det om man tömmer ett mältningsgolv och kör det i kärnan. Mm. Sen tömmer man det andra mältningsgolvet, kör man det i kärnan, då fyller det en sån här malt bin då. Ja. Då blir det x ton då, 20 ton kanske malt av det där. Och de två golven och det, den maltbin liksom och de destilleringarna, den kommer inte vara likadana. Nej. Som nästa två mältningsgolv som kanske också då är long row som de gör just nu på Springbank Distillery då. Mm.
Och de är så medvetna om det. Så här, men hur mycket vi eldar nu? Hur mycket torv vi kastar in här? Det kommer ha någon liten, liten påverkan. Ja. Liksom. Nej, men de är helt så här öppna med att liksom, det är batchproduktion. Alltså, vi gör det vi ska för att ha det så jämnt vi kan. Men årstiden och att det är så manuellt och beroende av väder och vind och annat gör att det, nej, men det kommer inte vara en liksom helt jämn process, utan det kommer att variera. Precis. Ja, jag tycker att det är jättehäftigt den, att så här, embrace liksom, ja, att vi inte gör en konsekvent produkt alls här. Nej. Man bara... Men också det liksom, vi går och mälta. Det är klart det springer möss i, liksom, i kornet. Ja, vi har inte sett några, men det var för att de var så här, de springer bort när det är ljud av, ja, folk. Och mycket småfåglar och sådär hade de ju. Mycket småfåglar. Ja. De stora fåglarna var värre när de kom in till igen. Ja, de var jobbigare, det. Men det är häftigt. Ja, det är som att kliva in i en tidsmaskin. Ja. Har det varit idag, ja, tycker jag. Att hålla på med det här golvmältandet och elda torven. Och, ja, men verkligen. Och, ja, och allting... Alla säger, ja, men ska man stänga av någonting här, då är det här konstiga snöret som är... Allt känns som att typ någon byggde så här... 1870 gjorde någon den där grejen och sen har vi inte rört det. Nej, sen har vi gjort så. Ja, precis. Nej, men alltså, vi har gjort faktiskt rätt många andra mindre saker idag när vi kommer runt och tittade på saker och nördar. Och jag menar, bara det vi pratar om nu är ju nördigt, så det är så härliga till, va? Men det är det som är lite fascinerande. Det är det som är fascinerande med att vara här, att man tillåts vara sjukt nördig. Ja. Alltså, det finns liksom ingen skam i att fråga de här helt konstiga frågorna. Ja. För man vill veta bara, varför är det så här? Mm. Och ibland är det bara det, men vi har alltid gjort så. Ibland är det, jo, men vi gör det för att, till exempel med hur man höjer temperaturen i kylan. Att man kör en viss tid på en temperatur för att sen gå upp 10 Fahrenheit till och liksom värmer upp det långsamt så man inte riskerar att det rostas eller kokas för att det är för mycket fukt kvar. Mm. Så man liksom tar en långsam temperatur upp till liksom målnivån och sen kör man en lång bränning där och sen så pausar man och ruskar runt lite för att, ja, och grejer, va? Så att det liksom... Precis. Det fanns ju mycket vetenskapliga tänkt sådär, eller experiment. Man har ju erfarenhetstänk, alltså man vet att gör vi inte så här, då blir det dåligt. Och de använder ju även en del, för mig då som gillar sån här teknisk litteratur, de använder ju en del sådana termer när de pratade om the hot break till exempel och sådär i kölnan. Liksom, att det är ju väldigt medvetet och det är inte slumpartat. Man har en hel process. Men det är också så, det är en sån just när man eldar fram de här temperaturerna så är det så här, men nu ska vi hålla på 120 grader i en timme och 45 minuter. Ja. Och så håller de på och springer bort och kollar så här, fan, vi är ju uppe på 130 liksom. Ja. Alltså, vi slängde på lite för mycket torv här. Ja, man öppnar lite och så här. Det är ju liksom inte någon... Ja, det är ju målbilden är att de ska hålla en särskild temperatur, men det är ju så här. Ja. Liksom. Alltså det är väldigt roligt att vara här, kan man säga. Det är ju det. Och alltså utan att liksom, det är kanske mer en varning att vi ska vara i Bottling Hall på onsdag om 2 dagar. Två av våra andra kära vänner som har varit där idag, det verkar vara mer en drinking hall. De var verkligen glada i hatten. Ja. När vi kom ut där och var ett slut efter vårt... Var det liksom, vi har varit i Bottling Hall. Så det blir något avsnitt här om ett par dagar när vi sitter och är ganska... Ganska runda under fötterna. Ja, det känns som att det var det som... Det är det som gäller när det är Bottling Hall till. Kanske inte för de andra anställda, men för de som är Springbank Whisky School verkar få tillgång till mycket roligt. Så ja, men alltså en fantastisk första dag på skolan. Jag är faktiskt trött i kroppen, ärligt. Jag är riktigt trött i kroppen. Jag känner liksom att nu har jag använt sådana muskler som man inte använder till vardags. Utan... Dels skifflandet var ju, då var vi ju alla helt dränkta i svett. Ja. Alltså det var ju stenhårt arbete. Men även det här när man gick runt och även om det var en apparat då som vände runt kornet, den var ju rätt tung. Alltså, ja, den går ju inte på hjul, utan man drog den ju på golvet verkligen för att den ska raka loss, för det kan bli klibbigt, va, när det tydligen håller på att börja gro.
Så då måste man liksom raka golvet med maskinen och sen så spottar den här snurran ut om bakåt så att det liksom vänds och luftas och har sig. Mm. Så att, nej, den var ju faktiskt ganska tung att dra. Ja, ja. Nej, det blir ju, klockan är ju inte mycket. Vi kan väl se, vad jag, ja, klockan är 8. 8 prick. Jag kan tänka mig efter att vi har pratat färdigt här nu att det är typ en dusch och sen går jag och lägger mig. Typ. Ja, men inte så faktiskt. Ja, nej, nej, man är lite färdig. Ja. Så att vi kanske ska runda av där för dagen. Ja, och säga ja. Vi ses imorgon på en 2-daily. Det gör vi. Skål på er och ha en trevlig whiskydag. Skål.